Hjärtligt välkomna ska ni vara allihopa till den här fantastiska evenemanget med avteckningen utav Victoria. Där har vi alltid haft någon Victoria-stipendiat. Den första av dessa var min idol. Och många andras också, i alla fall vi som är lite äldre, Ingmar Stenmark. Han vann detta priset 1979. Sen har det varit många andra som har vunnit det här priset. Inte jag. Jag kom bara tvåa 1995. Då vann Thomas Brolin det här priset. Och han, jag tyckte ju själv att jag skulle vunnit det, men han vann ju det då. Tycker jag var lite tråkigt. Men så är det. Sen är det ju bara fötter som ljuds av, och jag har ju inga fötter, jag hade ju bara händer. Så att... försökte jag med i alla fall. Sen finns det ju... Tack. Sen finns det ju en del andra fantastiska idrottsmän som har vunnit detta också. Patrik Sjöberg, Gudde Svan, Stig Strand, Jan-Ove Wallner, Mikael Appelgren, Pernilla Wiberg. Ja, men lyssna. Vilka idrottsstjärnor. Och de här ska vi nu få se här och titta på och jämföra hur stora fötter de har och så vidare. Det kommer att hända en del saker här. Först och främst får vi be lite om ursäkt för att ni har fått stå och vänta. Det beror lite grann på logistiken. Vi ska ju få hit Lars Nelson här senare också, så ska få en liten avgjutning här. Och han, det var lite bakhalt, sa han till mig. Dåligt vallat och lite problem med stakningen, så att säga. Han kommer hit sen också. Sen ska vi få ett motorcykelgäng som kommer hit, som vi ska titta på. Det kommer nog låta en del, så att ni får hålla för öronen. Men först och främst vill jag be kommunchefen Kristina Madeling komma fram till mig här och berätta lite grann om hur detta gick till. Vem är det som är ansvarig för det här? Det är Borgholms kommun som har tagit initiativet till den här platsen som vi ju kallar för Victory. Och det kom vi på förra året i samband med att det var 35-årsjubileum då på Victoriadagen. Så passade vi på att ta fotavtryck på... Hur många? 19 stycken. Hur många är det sammanlagt då? Inklusive Kai Wiestål då. Som inte har fått något stipendium, men han är ju eldsjäl. Det är, jag är faktiskt inte helt säker ska jag säga, för jag har inte räknat de här just nu, för vi har dolt det lite under veckan, så vi får själva räkna när vi täcker av idag. Nu ska vi se här, nu får du stänga av den här helvetesmaskinen då. Gud vad det låter, varför låter det så mycket på den här? Ja, den är väldigt cool tror jag. Det är coolt när det låter. När det låter, ja. Det är en amerikansk historia, ser jag. Det är en Harley. Gjorde reklam. TV, ser du? Det var inte bra. Du får hålla här mycket lite. Du, tjejer är ni bara, allihopa. Är ni sådana här huligan, eller vad säger jag? En motorcykelgäng? Ja, så långt från huliganer man kan tänka sig. Aha. Vi åker för att det är roligt. Och anledningen till att vi är här är väl för att hylla kvinnan. Kronprinsessan och Öland. Och ni, var är ni ifrån då? Jag är från Norrköping. Ja, det hörs. Vi har, tack ska du ha, Thomas. Ja, skötska. Vi är från Malmö, Helsingborg, Kalmar. Från Mellansverige och neråt. Okej. Jag måste bara få, är det du som är chef? Ja. Okej, nu pratar vi med någon annan då. Snälla. Du förstår det, okej. Vad kör du för någonting då? En Suzuki Marauder. Okej. Och vilken motorcykel är bäst här då? Självklart. Vilken ska man ha om man är riktigt inne? Va? Du tycker... Den tycker jag är jäkligt snygg, den längst ner. Den längst ner, då ska vi se vad detta är för någonting. Ska vi se. Vad är detta för något? Det ser ut som en japaner. Du får hålla i micken själv. Så. En Yamaha Dragstar 1100 är det här. Hur fort går den? Hur fort vill du att den ska gå? Ja, 180. Jag ska bara ringa Kai Wiestål. Kai, är du på väg? Hur långt har ni kommit? 3 minuter kommer Kai. Kom upp på scen, välkomna. Det har jag bara sett på TV. Jag sa det inte samma. Varsågod.
kom fram här så ni syns. Så farlig är det. Nej, vi tar Kai först. Han gillar att snacka, kolla. Okej, jag måste på titta här nu. Ge Kai en applåd, snälla. Den här mannen är roten till Victoria-dagen. Mm. Hur kom du på den idén? Ja, vi hade ett läger här. Ingemar Stenmark, som du vet vem det är. Han tyckte, hör du, är bra om vi har bra vindar. Det finns på Haga Park på Öland. Bra vindar, vadå? Ja, han skulle stå på surfingbrädor. Okej. Och så blev det. Och då låg vi här och sen gjorde vi den här Victoria-dagen med kungafamiljen. Ja. Det är 36 år, är det? Nej, jag slår det alltså. Ja, respekt. Tycker det. Men sen får man ju ställa lite frågor om dig som person. Du är ju en gammal fotbollsspelare. Ja, det kan man inte tro. Jo då, tung center var du. spelar du Kalmar? Nej. Spelar aldrig Kalmar? Nej. Djurgården spelar du? Ja, i 6 år. 6 år. Gjorde du några mål? Ja, jag gjorde mycket mål. Var tredje match gjorde jag. Var tredje match? Och vår kära landshövding. I stafett sammanhang. Och du åkte första sträckan? Ja. Jaha. Och sen kommer du, hur långt kom du? Jag kom nog kanske 300-400 meter. Och så släppte? Ja, då det var ryssen som heter Japaro. Han var väldigt stressad och ville in i spåret där jag redan stod. Han åkte utanför spåret innan då. Och då, han gjorde först ett försök utan att riktigt lyckas komma in i spåret. Då, för jag stod redan där. Och sen då satsade han med nästa gång. Och verkligen hoppade in framför mig eller på mig. Och tröck ut mig i spåret samtidigt som han klev på min skida. Och på något sätt så lossnade den. Och, vilken tanke fick du då? Ja, jag tänkte... Ja, det blev riktigt, ja. Blev riktigt arg? Nej, det blev liksom, det blev ganska tomt i huvudet först faktiskt. Ja. Och jag tänkte att det var ju typiskt att det skulle bli så här. För att man hade ju hela tiden, det enda liksom skräcken jag hade haft inför det här loppet, det var ju att jag skulle gå i väggen på något sätt och göra bort mig på det sättet. Så hade... ungefär som Brasilien gjorde de mot Tyskland? Ja. Den känslan? Precis. Allting, ingenting funkar. Ja, nej, precis. Och, ja, men det här hade jag inte kunnat föreställa sig, så det var ju typiskt att det kunde, att det skulle gå så här. Men jag trodde också att hela bindningen hade lossnat från skidan och satt under skon. Och då hade det, ja, då hade det varit väldigt mycket bökigare. Men hur mycket tappade du då? Jag tror inte jag tappade mer än kanske 10-15 sekunder. Jag har faktiskt inte funderat på det. Nej. Men det var inte så mycket. Och det var bara några sekunder skräck innan jag tittade fram efter att jag hade fått på mig skidan och såg att de inte hade hunnit så långt. Nej. Då var jag betydligt lugnare. Nej. Och han, den gamle norrmannen, den här norrmannen var ju inte i form heller, va? Nej, han var ju inte det. Nej, som du var. Han var inte i första sträckan, va? Nej, det var han inte. Det hade vi sluppit honom. Ja. Nej, precis. Men jag tror att Eldar Rönning som körde första sträckan för Norge, hade han vetat att det där hände för mig så hade han säkert passat på att dra på lite. Men nu fick han aldrig reda på det, för jag hade turen att de åkte på en del av banan där det inte fanns några coacher. Vi ska prata mer med dig sen om en liten stund. Du ska ju kunna ta, ska han ta sig på bägge fötterna, som man säger. Ja, inget annat han ska klå sig. Bara skorna. Okay. Jag vet inte vad jag tänkte där riktigt. Lars, kära landshövding. Hej. Ja, kan du börja? Ta dig skorna. Känns det bra det här? Alldeles utmärkt. Ja. Victoria då och allting. Ja. Ska du kolla fotboll ikväll eller? Absolut. Hur många ska titta på fotboll? Räck upp en hand. Vad ska ni andra göra då? Vad ska du göra? Nej, nu ljuger du. Du satte grupptrycket här alltså. Du vet inte ens vilka som spelar. Costa Rica spelar mot något lag. Ja, just det. Ja. Mot Värnamo i VM-finalen. Inte Borgholms fotbollsklubben här. Nej. Så. Men du, varför alla klädda i rött idag? Jag fattar inte det riktigt. Nej, men är det är en trevlig färg. Tycker du? Är också nästan röd. Orange. Jag håller på Holland. Ja, exakt. Men du, vi ska ju klippa bandet om en liten stund. Yes. Här. Och inviga den här fantastiska platsen där man kan ställa sig och känna. Ska du också, vems fötter vill du jämföra dig med? Om du får jämföra med de här killarna och tjejerna som är här. Man jämför sig ju gärna med Lars fötter eftersom... Lars? Jaha, Lasse. Ja, eftersom det gick så bra. Med att tappa skidorna och sådär. Men det är ingen sån här idol som du har haft sen... Jo,
alltså Foppa finns väl här någonstans va? Ja, det tror jag nog. Jo, han finns där faktiskt. Och 94 va? Ja, just det, precis. Varför gjorde han det? Varför han vann? Ja. Så att han var duktig spelare. Nej, nu ska du svara på det. Alltså, avgå. Ingen sån här... Du får avgå som landshövding om du inte kan detta. Han gjorde... Ja. En bra straff. Ja! Som kom på frimärke. Det kom på frimärke. Eller på andra. Har du satt dina fötter i där? Nej, jag har så dåliga fötter. Jag har två vänsterfötter har jag. Så det, de fick inte plats. Exakt. Kaj. Nej, men jag gjorde det kontrakter med det där frimärket och det var ganska kul med den här bilden på den kanadenska målvakten som åkte ur, rakt ur, och han var in pucken. Det var ganska häftigt faktiskt. Ja, fantastiskt. Sen Foppa har ju sagt en del roliga saker till domarna också när han var ung. Det gillar jag alltså. Det var en riktig vinnarskalle. Ska vi flytta oss lite grann och så kommer du fram och visa hur detta funkar. Ja, nu ska jag flytta på mig. Ska du prata lite här i denna micken? Ska jag hålla den här? Ja. Jag berättade precis innan här att man ska sätta olja in fötterna för att sen stiga upp och göra ett avtryck i leran. Och det vi ska börja med nu. Så jag börjar med att olja dina fötter den sån här. Hur känns det? Ja, det känns lite skumt. Ja, det... Du har aldrig fått fotmassage. Nej, jag har ju inte det. Nej, men... Ja, när vi får massage som skidåkare, då gör det ont. Så man blir nervös när det börjar komma fram någon olja och sådär. Tänk att nu kommer det. Det blir ju smärtsamt. Men du, dagens skidåkare är faktiskt lite kraftigare än förr i tiden, så är det inte så? Jo, det är det nog. Absolut. Framförallt sprintåkarna är ju ofta ganska ordentligt. Och du är inte det då? Nej, det är jag inte. Men jag har lite mer muskler nu än vad jag hade för några år sedan i alla fall. Så att, och då har det gått bättre också. Ni kan göra två saker samtidigt, va? Ja, nu kör vi. Nu får du stiga upp. Ställa dig på detta. Oj, applåder. Vad är det för storlek? 43. 43. Det är alltså 9. Ja, det kanske är jag. Nu ska han göra något mer. Ska han inte olja in den då? Nej. Dyka till. Ingen olja, nu fastnar han. Du ska stå på händer, ska du göra också. Ja. Gunde hade klarat det, tror jag. Gunde? Typ, vad är det för storlek då? Ja, det ser stort ut också. Du, de här andra tre, ska han få ta på sig nu eller? Är ni tvätta av sig här, ni får annat göra än. Jag måste ställa några frågor till dina andra medlemmar i det här laget. Alltså, hur känns det att vinna en sån här stor tävling? Det här laget som vann i år i stafetten. Men som sagt var, vi förklarar då Victoria, eller Victoria, platsen för invig. Tack så mycket för att ni kom och ha en fantastisk kväll. Sen håller vi på Tyskland ikväll, eller? Argentina? Ja. Nej, jag vill inte ingen båk här ute nu. Tack så jättemycket för att ni kom och ha en trevlig kväll.